Santa Marina stranden i Riba de Sella i Asturien. Och floden är väl på väg tillbaks. Det är 8 på morgonen och igår var jag och 2 spanjorer, en från Madrid och en från Valencia, på fiesta i Nueva. Och vi bodde på det mysigaste härberget så här långt. 6 pers kunde bo där. Så det var 2 tyskor, en tysk och 2 spanjorer och jag som bodde där. Jättemysigt med en egen trädgård. Så att nu bär det iväg efter den asturiska kusten mot Oviedo. Vi får se hur bra det har gått. Jag har nog kört en och en halv mil här på, eller 2, här på morgonkvisten. Fortsätter det så här så kommer jag till Oviedo, men blir det för mycket berg i vägen då sover jag någon annanstans. Jag får bara säga, buen camino helt enkelt.